Bevittnar om att det finns någon sann gudom värdjurkan förutom Allah subhanahu wa ta'ala och att profeten Muhammad s.a.w. är hans profet och sändebud. Den som är vän med Koranen och håller hårt fast om Koranen och reflekterar om Koranens betydelse och dess begripelse, precis som Allah subhanahu wa ta'ala bad oss att göra. Allah subhanahu wa ta'ala säger att reflekterar inte de över Koranen eller har de hänglås över deras hjärta. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger en annan vers om den här boken, att det är en välsignad bok som han nedsände för att vi ska reflektera över dess betydelse. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger en hadith där han ber oss att vi ska läsa kapitel 18, grottan Kahf, varje fredag. Och det är ingen tvekan att den som läser det här kapitlet och reflekterar över dess betydelse kommer att hitta verkliga under. Och det som utmärker det här kapitlet är att den samlar statfastigheten och den samlar att vara stabil över sin religion. Den börjar med ungdomar som flydde ifrån sitt folk, som inte trodde och de hållde fast och hårt om sin tro. Och de flydde och Allah subhanahu wa ta'ala, han bevarade och skyddade dem från sitt folk. Och han gjorde dem till ett exempel för oss som vi läser än idag. Allah subhanahu wa ta'ala nämnde dem och sa, det är en ung skara som trodde på sin Herre, så vi ökade dem i deras vägledning. Och stadigheten är något som är efterfrågat av oss, att vi är stadfastiga på vår religion, oavsett vad. Och den som har stadfastighet och tror på Allah subhanahu wa ta'ala i en väg, så kommer att änglarna nedsändas över dem med deras barmhärtighet och versen är lång och den fortsätter till slutet. Så det här kapitlet kom för att påminna oss att varje vecka om att vi måste vara stadfastiga. Och att runt omkring den här regionen så finns det taggar som vi måste akta oss ifrån och inte avvälja från den här vägen utan att gå rakt och stadfastiga. Det nedsändes för att det var några människor som ville pröva profeten sallallahu alaihi wasallam och se om han var en sann profet eller inte. Så det var en stam som kom som frågade Israels barn, vad är det vi ska fråga profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam för att pröva honom? Så de sa till honom, fråga honom om det. Och om han besvarar det så är han en sann profet, och om han inte kan besvara så är han endast någon som pratar från sin egen lust. Så de sa, vad ska vi fråga honom om? Så de sa, fråga honom om historien om ungdomarna som sov i över 300 år, vad som hände med dem. Så de sa, fråga honom om mannen som har varit runt omkring hela världen. Och det sista är, fråga honom om själen och vad själen är för någonting. Så de gick till honom och de sa, och de frågade honom om själen och hans sällan. Han svarade dem, han sa, imorgon säger jag till er, imorgon svarar jag till er. Men han sa inte inshallah, han sa inte om Gud vill. Så Allah subhanahu wa ta'ala ville ge profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam en läxa och lära honom att allting nedsändes från Allah subhanahu wa ta'ala med hans vilja. Så Allah subhanahu wa ta'ala slutade skicka ner verser ur Koranen till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och han slutade igenom mirakel på 15 dagar. Så varje gång så kom de här människorna och de frågade profeten sallallahu alaihi wasallam och han sa, imorgon så ska jag svara er. Tills att människor började prata i Medina och folk började fråga varandra vad det är som har hänt och varför mirakel inte längre nedsändes. Så de gick till profeten sallallahu alaihi wasallam och han sa till dem, jag är endast en profet och den här välsignelsen och den här nedsändelsen av skriften är den tillhör till Allah subhanahu wa ta'ala. Och imamen nämner att det här är ett bevis på hans sanna profetia. Det här är ett bevis på att han är en profet från Allah subhanahu wa ta'ala som inte talar ifrån hans röst. Och de här stora exempel som vi ser i kapitlet är att Gud bevarar din plats hos Allah subhanahu wa ta'ala om du är stadfastig på hans väg. Och vi kan se i historien mellan profeten Moses och profeten Khidr så kan vi se de tre exemplen hur Allah subhanahu wa ta'ala bevarade människorna. Den ena var en grupp behövande människor som hade en båt och de var ute till havs och
profeten Khidr han förstörde deras båt på grund av att det fanns en kung som förtryckte alla och tog alla deras egendomar. Så han ville skydda dem ifrån honom. Och det andra exemplet, hur vi ser att det var rättfärdiga föräldrar som hade en trotsig son som förtryckte dem och som skulle få dem att begå icke-tro, att sluta tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Så profeten Khidr han skyddade dem ifrån den här sonen. Och den sista historien är hur det fanns fattiga barn och profeten Khidr han dog ner väggen där underifrån så fanns det en skatt med pengar. Och så han tog ut den här skatten med pengar och han gav den till honom. Och vi kan se den här historien för hur Allah subhanahu wa ta'ala bevarar dig alltså i dina pengar. Och i de tidigare historierna hur Allah subhanahu wa ta'ala bevarar dig i din familj. Hur Allah subhanahu wa ta'ala bevarar dig i dina barn om du är stålfast på hans väg. Och gällande de som gör tafsir av Koranen så ser de att den här sista historien med barnen som hade rättfärdiga föräldrar, det nämns att den tionde farfadern var rättfärdig. Den tionde farfadern var rättfärdig och Allah subhanahu wa ta'ala bevarade så långt ner i skalan deras barn.